14.04 är matte 2a och matte 2b. Matte 2c 13.04. Vi har A-frågan. Rita, rita grafen till y är lika med x-minus 1. Så börjar man i minus 1. Minus 1 där. Så. Och sen varje steg till höger den ökar ett steg uppåt. Okay. Det ser ni redan hur de bättrar sig. Det räcker med två punkter. Och Den andra är, börjar man med. med Positiv tre, det är vårt, vårt M. Och sen Varje steg höger så går man ner istället. Ett steg neråt. Så ser ni också hur de bättrar sig. Jag ska sätta ihop punkterna som jag sa till er, det räcker med två. Så den här punkten har den linjen och den punkten har den linjen. Som ni ser nu, den skulle träffas någonstans där. Och Vi skulle göra avläsningen avläs till ekonsystemet. Så hur gör man det? Så Vi ska avläsa den och sen skriver vi i på rätt sätt. Så har vi X där då. Det är två. Och i där 1. Ni kan testa hela tiden om det är sant. Så om till exempel då som jag sätter in x där 2 minus 1 är 1. Då är det okej. Okay. Eller 3 minus 2 är 1. Och det är okej. Okay. Det betyder att de träffas i den eh, i den.